Ja, välkommen till Fredagssoffan den 9 maj 2014. Och jag heter Janne Persson och jag arbetar som kompetenssamordnare här på Stadskansliet i Borås stad. Göran som sköter sändningen här idag och ja, vi har precis hunnit att pusta ut efter den här stora konferensen vi hade om mötesplats sociala media. Det hade vi i tisdags och Marie Ingvarsson som är informationschef här i Borås stad och ett gäng från högskolan är det som tillsammans med oss ordnar den här konferensen. Och det var mycket jobb med den, men vi fick faktiskt väldigt fint beröm bland annat i GT Expressen som utsåg oss till bästa, Sveriges bästa sociala mediekonferens. Och det tackar vi för det berömmet. En annan som har fått beröm det är dagens gäst. Det är Gunilla Borgö som är fritidspedagog och processledare på Sjömarkenskolan. Välkommen Gunilla. Tack. Du hade ju inte hört talas om det här med fredagssoffan när jag ringde dig. Nej, det hade jag inte gjort. Nej. Det var första gången igår. Ja, så. Och det ligger ju på intranätets första sida. Så att man kan gå in och titta på det i efterhand också. Du hann och titta på något. Ja, jag tipsade ju om det. Liksom. Ja, ja, det ja, sista det igår som du hade då, det såg jag på. Ja, och det är klart att många har ju fullt upp klockan 8 på morgonen. De har... Ja, brukare som de ska ta hand om eller barn som de ska ta hand om i skolan och så vidare. Man kan ju titta på det i någon liten paus i sitt jobb om man inte ser det i direktsändning. Och detta är ju direktsändning. Ja. Ja, det är lite skrämmande. Det är lite skrämmande. Det är man inte van vid. Nej, vi kan inte ta om det. Nej, jag förstår. Sen kan man också titta på det på YouTube. Man kan gå in på YouTube och så skriver man fredagssoffan. Och så kommer det upp en massa program där. Ja, det är mycket det kan program vara bra som ligger veta. Nu. Ja, det kan vara kul. Och jag vet att det finns någon arbetsplats som berättar, eller ja, de tar något avsnitt och visar på sin APT. Ja. Om det är något som berör arbetsplatsen. Ja. Då, liksom, va? Så det är ju ett tips som ni där ute kan få. Mm. Att ni kan göra på det viset. Nu till Gunilla då. Du är alltså fritidspedagog och processledare. Berätta om det här processledarjobbet. Ja, det var så att för 3 år sedan så ville våran rektor att vi skulle bli lite mer införstådda med våra styrdokument på fritids. Och då blev vi ett par stycken som blev processledare. Okej. Och det var 2 stycken kollegor från Sandaredsskolan och jag från Sjömarkenskolan som fick gå en utbildning i processledare. Okej. Som utvecklingsenheten då drev. Ordnade jag. Ja, vad bra. Ja, utvecklingsenheten låg väl lite grann bakom den här intervjun i Borås tidning också. Hur var ja, det? Ja, det var ju Ida Längnemark som hörde av sig till mig då och ville göra en intervju. Som de sen la ut på sin sida då? Och ja, så på Borås stad. Okej. Okay. På hemsidan. Ja, så ja. Där ligger den. All right, ja vad bra. Ja, det är en viktig del av vår verksamhet, den här utvecklingsenheten vi har. Ja, ja absolut. Gör ett bra jobb där ja, uppe. Ja, absolut. Ja. Du, fritidspedagogen då, arbetsuppgifterna för dig en vanlig dag på jobbet, vad gör du? Vad gör du? Ja, det är ju eftermiddagarna som är våran verkliga tid när barnen har slutat på skolan. Då vill vi att det ska bli en bra eftermiddag för barnen som då är på fritids. Flesta barn är ju faktiskt på fritids nu. Det är inte så många som går hem efter skolan. Och det är ju vad vi vill. Vi vill ju att de ska ha en meningsfull fritid. Ja, för då det... kan man styra upp det lite grann efter våra normer. Och ja. Så här. Arbetstiderna, det blir på eftermiddagstid och kvällstid då, eller hur? Ja, det gör det. Jobbar man heltid så blir det ju en del förmiddagstid också. Men väldigt många på våran arbete har haft 75%. Och då har man egentligen räknat tiden bakifrån så att vi börjar liksom tänka att man är kvar till 5-tiden på eftermiddagen och så. Räcker det ju inte till hela förmiddagen då. Nej, just det. Men sen har vi ju en del som jobbar heltid också. Då är de ju inne i skolan lite grann. Ja, för det har jag förstått att det finns en del fritidsverksamhet även på raster. Raster, så här då, ja. Liksom. Ja, det har vi också haft. Vad är fördelen med att vara fritidspedagog, tycker du? Ja, att få jobba med barnen med den glädjen som blir på fritids. Det tycker jag är härligt. Ja.
För att de älskar fritids, för att de kan ju följa sitt intresse och sina behov och sina önskemål. Och vi försöker tillgodose det så mycket som möjligt. Mm, ja, jag såg det. Ni hade ju till och med något råd där de fick vara med och bestämma och så här. Absolut. Och de kommer till oss, ja, fritidsrådet har vi ju. Och där kan de ju lägga fram förslag och vi kan diskutera vad är det de vill göra på loven och vad vill ni göra kanske i skapandet framtiden nu. Och sen kan de också komma och säga att kan vi inte börja använda iPad till exempel? För det har vi sett att ni har, fröknarna. Ja, just det. Ja, och så diskuterar vi det att jo, det är klart att vi får börja tänka på nu då. Mm. Så att vi lyssnar av dem. De vågar också komma med idéer. Ja, just det. Ja, men det är ju viktigt att de känner den där delaktigheten och då blir det mera värt. Ja. Det var ju väldigt mycket killar, eller tjejer på de här bilderna i Borås tidning. Ja, ni hade tjejer, ni har killar. Vi har killar också. Vi har nog fler killar egentligen. Ja, men de var ute vid det här tillfället. Det är så här att vi är ju stora grupper, barngrupper. Och man kan ju säga att halva tiden utav fritids är kanske förmiddagen, före mellanmålet. Och lite mer än hälften är efter mellanmålet. Och det finns ju ett sånt måste då, att barnen måste välja att vara ute en utav perioderna kan man säga. Okay. Så antingen en timme före mellanmålet eller en timme efter mellanmålet. Ja. Och det kan de planera på under dagen kan man säga, för att de ser aktiviteterna som kommer att finnas. Det har vi skrivit upp på en tavla. Och då kan det var där de skulle sätta sitt namn för vilken aktivitet de skulle vara med. Precis. Och där då kan de tänka till då, vill jag vara ute efter mellanmålet? För jag kanske vill vara med i den aktiviteten som är efter mellanmålet då. Och, ja, vad trevligt. Ja. Du, den här nya läroplanen, är det nytt, väldigt nytt? Eller är det... Nej, den kom 2011. Ja. Och där fick ju fritidshemmen en större plats då. Att vi ska följa den på ett annat sätt. Och tidigare har det ju varit god omsorg som har varit den största, ska man säga, största huvudlinjen. Ja. Men nu blev det också att det var en pedagogisk verksamhet. Ja, just det. Ja. Viktigt. Ja, viktigt. Ett lärande. Ja. Mm. Oh, vad gott. Ja. Ja. Och detta har du försökt att implementera då med i dina kollegor och så här. Hur går det jobbet? Det måste vara lite... Är det tufft eller är de mottagliga? Ja, jag har mottagliga fantastiska för förändring. Faktiskt. Ja, vad härligt. Ja, jag tror det är mycket som har gjort att vi har lyckats. Ja. Många har nog känt att det är härligt att det blir en utveckling och blir något bra utav fritids. Ja, och det blir en fortsättning på skolan lite grann, den pedagogiken. Ja, fast på ett helt annat sätt. Ja. Ja. Mm. Det är ju den sociala kompetensen som vi, sociala bitarna, vi jobbar väldigt mycket med. Träna. Och leken. Ja, leken är viktig också naturligtvis. Ja. Och den sociala biten där. Ja, och det går ju hand i hand kan man säga. Ja, precis. Jajamensan. Hur är det med samarbete med de andra stadsdelarna och så här? Har ni något nätverk som ni jobbar tillsammans och så? Man kan inte säga att det är något större. Nej. Det borde vi kanske jobba på. Ja. Något för utvecklingsenheter. Ja. Jag tror ju väldigt mycket på det här med nätverkande. Ja. Att man, alltså, det behöver inte vara så himla uppstyltat och så, utan det är mer att man träffas och man har en agenda. Mm. Man diskuterar och för en dialog kring vissa begrepp. Absolut. Så att man får samma begreppsbild. Liksom, va? Ja, över hela Borås. Och det är viktigt för Borås stad också att ha samma... någorlunda samma idé om verksamheterna. Liksom. Helt klart. Här har vi en idé, det får vi gå vidare med. Ja. Och utveckla ytterligare. Ja, det kan man säga. Ja, vad bra. Mm. Härligt att ha dig här, Gunilla. Ja, det är roligt. Du, vi ska avsluta här och avrunda lite grann. Hur får du det här, du sa att initiativet kom från rektor när ni startade här. Mm. Får du ett stöd ifrån rektor tycker du i ditt jobb? Absolut. Din rektor heter? Ann-Marie. Ja, det var ju en blackout. Det blev det. Ja. Ann-Marie tackar vi för det i alla fall. För att Ann-Marie har en möjlig, hon ser dig och hon bekräftar dig. Mm.
Och jag tycker att det är bra att vi har den typen av rektorer. Absolut. Som ser verksamheterna och utvecklar verksamheterna. Ja. Hör du, vad blir det i helgen? Jag tittar på min lilla väderkarta där. Det ska ju bli regn och elände. Har du inomhusaktiviteter i helgen? Det är ju sjömarksloppet. Där fick vi in den också. Där fick vi in lite reklam för det, ja. Ja, ja. Så då är du med och springer? Eller? Ja, jag har i alla fall en son som springer. Okej. Okay. Ja, så jag får trevlig. Väl gå ut och heja på honom. Ja, det får du absolut göra. Ja. Vi tackar för idag och så ser vi om vi ser er vid sjömarksloppet här nu då. Ja. Och vi ses nästa vecka. Mm.